Awad. Randelovic, fin klack, han är tjusigt. Awad med skottläge, oj, oj, oj! Vilket mål! Det är 1-0 för Dalkurd. Ja, det är lite drömposition för den här killen. Ja, så hyllas Luati som pajade korsbandet häromdagen och har spelat färdigt för den här säsongen. Det är en vacker gest. Men framförallt ett oerhört vackert mål av Ahmed Awad. Titta på det här. Och klacken också. Randelovic först, bara en liten mysig klack här. Den där. Det var andra skottet, eller tredje från den där positionen i den här matchen från Ahmed Awad. Mera hemmalag. Aydin. Här är det straff. Ja, det är en hand uppe. Ja, det är så nära. Det är så nära att han är på den där. Gustav Jansson. Så kommer det inlägget från Randelovic. Högt inlägg och det blir bra läge här. Och det är 3-0. Det är 3-0. Det är Mirkan Aydin igen. Som lämnas helt fri där inne. I den 35:e minuten. Den här långa, långa höga bollen nådde in. Den här alltså. Och sen är det ett... ja, det är inget bra försvarsspel av Åtvidaberg här. Han har lagat Dalkurd. Raveslava gör det här bra, så lyfter han fram mot Awad som inte är offside. Han är inte offside. Ahmed Awad kan göra sitt andra mål. Och Dalkurds fjärde. Det är ingen offside. Det är 4-0. Och så är det irriterat nu. När Raveslavan och Aid går och hugger på varandra. Vi kan snacka lite grann också tidigare här, bara för någon minut sedan. Ahmed Awad, 4-0. Raveslavan. Ja, vilken blick han har. Och vad han betyder mycket, vilken passning. Och det är säkert så. Inga jätteprotester heller från försvaret i Åtvidaberg. Mer från Andreas Thomsson här som var mest förbannad på att titta på deras lagkapten, sa han. André Ekblad framme. Får han till inlägget också mot bort det här. Aydin, Aydin drar till. Stolpin. Tre målskytt. Mirkan Aydin. På volley. Och det är 5-0 för Dalkurd. Super Aydin hör vi från publiken också. Ja, det är en spelare som förstås måste kliva fram när Luati är skadad och missar resten av säsongen. Ja, det är ett fint mål av Mirkan Aydin.